har Sverige varit en fullvärdig medlem av Nato i 186 dagar. Som medlem omfattas Sverige av de ömsesidiga försvarsgarantier som följer av artikel 5 i det Nordatlantiska fördraget. Och Tanken är ju att avskräcka från angrepp på alliansens medlemmar. Men medlemskapet påverkar inte bara Sveriges militära planering utan ställer också krav på den civila beredskapen Natos avskräckningsförmåga bygger nämligen även på att de allierade ska upprätthålla och utveckla sin resiliens. För att stärka samhällets beredskap så har Nato slagit fast sju civila förmågor eller punkter som är särskilt prioriterade för att, och som ska vara grunden för att stärka ländernas arbete med att bygga ett motståndskraftigt samhälle. Och hur det här påverkar svensk beredskapsplanering ska vi ägna kommande dryga timme åt. Varmt välkomna hit till SNS. Jag heter Anna Norén och jag är forskningsledare här. Och jag eh, arbetar med ett projekt som heter SNS Beredskapskommission som det här seminariet är en del av. Eh, så idag ska vi diskutera vad NATO-medlemskapet innebär för svensk civil beredskap, hur förväntningarna ser ut från Natos perspektiv, men också från det svenska och hur näringslivet kan involveras i arbetet med att stärka svensk motståndskraft. Och vi är väldigt glada att ha med oss flera kunniga talare här idag. som har gedigen kunskap om de här sakerna. Vi kommer att höra från Fredrik Dans, Ingvar Lindholm Sara Myrdal och David Säll. Jag kommer att presentera er mer utförligt när det är dags för er att gå upp på scenen. Men varmt välkomna hit. Och vi ser fram emot att höra era presentationer och diskussioner strax. Det är också roligt att det är så många här i publiken idag. Både här på plats men också som följer oss digitalt. Och som vanligt så kommer det finnas gott om tid och tillfällen för er att ställa frågor. Och ni som är här på plats gör det enklast genom att räcka upp handen och då invänta en mikrofon innan ni ställer er fråga. Och ni som följer ett seminariet digitalt kan skriva in era frågor i chatten så kommer min kollega Emelie att läsa upp dem i mån av tid. Och jag vill verkligen uppmuntra er att passa på nu och ställa era frågor. Vi är fortfarande nybörjare, i alla fall som fullvärdiga medlemmar i Nato. Och väldigt få frågor kan nog anses vara dumma. Med det vill jag lämna över ordet till Ingvar Lindholm eh, som är försvarsråd vid Sveriges ständiga representation till Nato. Och Ingvar ingår också i den resilienskommitté som är Natos högsta organ för civila beredskapsfrågor. Och jag tycker att vi välkomnar honom med en varm applåd. Ja, god eftermiddag eh, och tack. Eh, tack för den introduktionen Anna och tack för möjligheten att komma hit också. Eh, ja. Det står försvarsråd vid Sveriges ständiga representation till Nato och det, där var jag i, fram till slutet på augusti så att nu har jag en tjänst på försvarsdepartementet och sysslar med NATO-frågor där. Det är en del i rotationen. Och jag ska egentligen omnämna det som står bakom mig här och det blir en liten blandad, blandad kompott. Och jag tänkte börja med lite kort om Nato, vad Nato är och sen ramla in lite mer vad Sveriges representation vid Nato gör och sen slutligen lite om Sveriges civila beredskap inom Nato och sen lite lärdomar och resan ifrån partner till fullvärdig allierad. Och jag kan ju börja med att bara konstatera att som sagt, vi har varit allierade nu lite mer ett halvår, eller ett halvår kanske snart. Och, eh, vi vet ju faktiskt inte så mycket om NATO riktigt än. Vi har ju inte den erfarenheten som Norge till exempel, som varit med i 75 år och sådär. Och jag noterade eh, till min eh, förtjusning när vi fortfarande var invati att det fanns en myndighet som ganska stolt efter några månader vi har varit invati och som skrev att vi kan NATO nu. Eh, jag tror de har plockat bort det från sin hemsida nu i det här laget. Jag tänker inte berätta vilken myndighet det var heller. Det finns inte i rummet eller vad. Då ska vi se. Då kör vi. Och Nato. Ja, ni känner till Nato. Eh, och det är en mellanstatlig organisation eh, och försvarsallians, en politisk allians eller politisk organisation. Och har ju gått från 12 till 32 eh, medlemmar plus partners. Eh, samtliga beslut fattas i konsensus. Och just konsensus, det är ju någonting som fullständigt genomsyrar alla, alla diskussioner inom Nato, och alla, framförallt alla förhandlingar. Det finns liksom inget beslut som inte är någon form av konsensus bakom. Så är det ingen konsensus finns det inget beslut. Och, och det är viktigt att ha med sig. Och sen var det kanske lätt, när man var, eller det var kanske svårt, så säga, när man var 12 allierade, men då kan jag tänka att det kanske är ännu kämpigare när man är 32. Men å andra sidan, är 32 länder överens så blir det ganska starkt och tungt också. så Det är bra att komma ihåg. Eh, och sen är ju den här, eh, det som styr verksamheten eller reglerar verksamheten lite inom NATO, det är den här mötesserien kan man väl kalla det. Ni känner till toppmöten eh, en gång om året och sen har vi utrikesministermöten, två och försvarsministermöten och sen har vi också eh, Eh, du, försvarsmaktschefer, alltså vår, där, vår ÖB då deltar också, jag tror nästan det är tre gånger om året. Och den här mötesserien eller mötesrotationen, det är den som ger inriktning, den som fattar beslut för verksamhet och så vidare. Så att det, det är ganska väl reglerat eh, och det är inte helt olikt eh, egentligen eh, många andra organisationer, företag eller myndigheter man har de här den här typen av möten och sådär. Är... Skillnaden är kanske att det är statschefer och utrikesministrar som deltar på de mötena. Men då, det är ju också väldigt mycket deadlines. Det här ska fram till vissa möten. Det här ska vara färdigförhandlat, vilket gör också att konsensusbegreppet då också sätts under press inför försvarsministermöte, inför toppmöte och så vidare. Så det finns ju det finns mekanismer som reglerar det här med konsensus också. Mm. Sen har vi... Så finns det två artiklar i fördraget. Alltså om ni har lite tid över någon dag så tycker jag att ni tar fram och letar reda på NATOs fördrag och ska ni se hur, hur tunn den är jämfört till exempel med EUs fördrag. Då kan ni jämföra vad som står kring varje punkt och hur man egentligen omsätter det i verksamhet. Men artikel 5 har nog de flesta hört talas om och det är ju ett, ett angrepp på en ska jag betraktas som ett angrepp på alla och så vidare. Så att, men en förutsättning för det är ju, är ju artikel 3 och det är också den som reglerar eh, det civila beredskapsarbetet inom NATO och resiliensarbetet. Och det här, här pratar man då om eh, det nationella ansvaret, att man ska ha en egen nationell förmåga, eh, men det finns också Alliansperspektivet, alltså ett kollektivt åtagande också. Och det här nationella, att det är ett nationellt ansvar, det utmanas lite grann eh, ibland också inom alliansen. Eh, det finns vissa länder som kanske har en viss syn på vad som är nationellt ansvar och vad som ska diskuteras inom Nato. Eh, man kanske inte ens vill att det ska diskuteras inom Nato utan kanske i EU eller någon annan organisation. Och så finns det då, vi kan kalla dem Sverige och Finland, som finns på andra kanten då som gärna ser liksom ett, en, kanske en ökning av åtaganden, en ökning av ambitionsnivån, lite mer framåtlutad text eh, i dokument och så vidare. Så att den dynamiken eh, finns ju med. Så det gäller ju i förhandlingarna kanske inte heller att vara för, för framåtlutad, för då glömmer man att få med alla. Det är ju återigen där konsensus, det gäller ju att få med alla på de här fattade besluten. Annars blir det inga beslut och då blir det ingen framdrift alls. Så att Det får man hålla reda på lite. Och sen är det ju inom det civila beredskapsarbetet så är det tre huvudsakliga mål. Förmågan att upprätthålla politiskt beslutsfattande, upprätthållande av viktig samhällsservice till befolkningen och civilt stöd till militära verksamheter. Det är de huvudsakliga målen där. Och det här med civilt stöd till militära verksamheter, det beslutades bland annat om i Washington, där det heter eh, civil planering till stöd för, eh, nationell, eller till för, eh, som stöd till eh, det militära försvaret. Och det har egentligen inte funnits inom Nato riktigt på det här sättet, så det är en ganska ny, eller det är en helt nytt sätt att se på det hela. Vi i Sverige, vi har kanske vi har en tradition, vi har en vana av att tänka civilt, militärt, och sätter vi ihop, vi har totalförsvar. Men den resan, det som pågår inom NATO just nu. Så bara det att i Washington, att man faktiskt beslutade om eh, något sånt här, att det skulle, ska finnas eller tas fram en civil planering för det militära försvaret, det är liksom, det är nytt. Och det är paragraf 12 i kommunikeringen från Washington, som ni kan också googla fram sen. Lite kort också om strukturen på, vid NATO-högkvarteret. Det, det är ett högkvarter som innehåller lite olika delar. Dels innehåller det ju alla länder, alla allierades representationer, deras ambassader, de finns där. Även partnerländer har representation på plats. Men så finns det också en man skulle kunna kalla det två, två olika strukturer. Det är eh, den politiska strukturen och så har vi den militära strukturen, det ryms under samma tak. Och överst finns ju Nordatlantiska rådet som är det högst beslutande då, North Atlantic Council, eh, som leds av generalsekreteraren. under eh, NAC finns då de olika politiska kommittéerna. Resilienskommittén är en, eh, Defense Policy and Planning Committee en annan, budgetkommittéer eh, och så vidare, de ligger där på den politiska sidan. Och för att få, få det här att fungera så finns det också en internationell stab, eh, International Staff, som egentligen är tjänstemännen inom Nato, anställda av Nato. Och de, det är blodet det är som pumpar runt allt det hela i hela systemet och de servar ju, tar fram underlag, håller eh, ordförandeklubban i kommittéerna och så vidare och de är omkring tusen stycken. Och på militära sidan så finns det ungefär liknande, och då är den en militärkommitté överst, som i sin tur också har en eh, undergrupper, Military Committee Working Groups, men där finns också en stab, ett sekretariat, som, som servar på samma sätt. Och sen däremellan då, eh, mellan den politiska och den militära, finns det då givetvis ett samarbete också, tar den politiska sidan, kanske i resilienskommittén, tar de fram ett underlag, eh, så ger den militära sidan sin bedömning, sin syn på det, och så sätter man ihop det här och så gör man något som heter ett poolmilbedömning alltså politiskt militär bedömning då. Och då, blir, då har man ju fått med ganska många aspekter. Dels har man ju fått med alla de allierades aspekter i dokumentet förhoppningsvis, och så har man de militära aspekterna också på det hela. Sen under den sträckade linjen Eh, då har vi SACÖR eh, och sagt Supreme Allied of Europe och Supreme Allied Command eh, Transformation. Och de tillhör inte HQ, men däremot så har de ju väldigt stor roll i det hela, som eh, egentligen chefer för de militära styrkorna och så vidare. Så att de har ju en roll i det här också. Och sen finns det en massa underbodies i det här också. och Sveriges representation vid Nato. Då ska jag tänka att börja med lite geografi. Vi har en kort, eller vi har en foto här. Där sitter Sveriges representation vid Nato, och här nere har vi högkvarteret, och det är ungefär en kilometer här emellan. Och det märks när man går där varje dag, kan jag säga. Ibland flera gånger om dagen också. Och där, ska jag säga, där sitter Sverige, Finland och partnerländerna. Vi sitter där. Sen på andra sidan gatan, i högkvarteret, där sitter de allierade och all verksamhet pågår där. Men sen kanske två år tillbaka ungefär så har vi fått lokaler här som just nu håller på att bygga om så till Sverige och Finland så vi ska få permanen våra permanenta kontor eh, inne i NATO-HQ. Det, det kommer ju vara dåligt för folkhälsan, att säga, men dåligt men bra för effektiviteten, kan man säga. Eh, och Det kommer att ske i Finland nu till höst och Sverige till vår sommar. Någonting. Arbetet vid representationen leds av en myndighetschef, eh, Jan Knutsson, som tillträdde ja, bara för några veckor sedan. Eh, Sen har vi en säkerhetschef och har vi fyra avdelningar. Politiska avdelningen, där är det utrikesdepartementet som är utsändande försvarsavdelningen, försvarsdepartementet, militära avdelningen i försvarsmakten och sen en administrativ avdelning med lokalanställda och utsänd administrativ personal från UD. Och där är det är lite unikt. Här har vi alltså tre, tre huvudmän som dessutom ska eh, är egentligen också en egen kropp, en egen myndighet också. Så det gäller liksom att som hålla den här berömda hängrännan måste fungera varje dag hela tiden mellan politiska avdelningen, försvarsavdelningen och militäravdelningen. Så att inte någon sitter i en kommitté och säger någonting och jag säger någonting annat och militäravdelningen säger något tredje. Så att, och det fungerar ganska bra, vi sitter ju ihop, så vi sitter liksom så att det fungerar bra. Men sen måste det också fungera i Stockholm och det är kanske ännu knepigare för då har vi ju UD, försvarsdepartementet, som vi sen ska prata med försvarsmakten. och övriga myndigheter som finns också, eller ja, myndigheter också, men departement också. Energi och infrastruktur till exempel. Och vi har socialdepartementet och så vidare. Så att fungerar inte det här, då blir det väldigt svårt i Bryssel också. Bara lite kort om strukturen. Jag vet, Fredrik kommer att gå in på det här också. Jag vill bara lägga den, det svenska perspektivet på den här bilden och det är ju jag eh, Nordatlantiska rådet är över eh, och sen kommer Resilienskommittén som finns i två format. Ett som rullar varje vecka, en till två möten. Men så finns det också något som, är, du som dyker upp där som heter Policy Directors for Resilience eller Policy Direktör för Resiliens. Som då träffas en gång, kanske två gånger om året för att ge lite mer styrning, inriktning. Så det är ett chefsmöte för det här. Och de... Just nu så är det försvarsdepartementet, eh, avdelningschef Per Bolinder som är Sveriges policy director. Men ovanför honom så finns det en senior nationell tjänsteperson, en fantastisk svensk <gör> formulering för Senior National Officials for Resilience. Och det är ministern, i är statsrådet för civilt försvar, Karl-Oskar statssekreterare Johan Berggren som är utsedd. Så han är kan han är som liksom den högsta eh, svenska eh, personen på civila sidan. Som jag sa så fanns det utrikesministermöte, försvarsministermöte, men det finns inget inrikes eller justitieminister eller civilt försvarsministermöte. Det finns inte inom Nato. Så det var det här man landade in i. Det är bra nära, det är de, nästan de högsta, men inte riktigt. Och sen under där finns det ett antal planeringsgrupper eh, där man knyter Kommer närmare sakfrågor, De, om, ni, om ni ser så är det ju kopplat till en sektor tematiskt. Food and agriculture. Eh, hälsa. Transport och så vidare. Och där sitter våra svenska myndigheter representerade. Då. Och det kommer säkert Sara Ferdike också nämna lite så går vidare. Ja den här bilden, jag hoppas ni förstår den. Det är egentligen här man ska koka ner. NATO med det svenska systemet. Och det vi gör egentligen, vi egentligen översätter från engelska till svenska, det är faktiskt inte svårare än så. Vi har ju våra tio beredskapssektorer utifrån olika, olika frågor, sjukvård, transport och så vidare. På samma sätt så finns, ju, finns det inom NATO också som ni såg tidigare. Men här i mitten är de här sju grundläggande förmågorna för, för resiliens som man skulle kunna säga är kravställande, eller de är kravställande på att den här, den här nivån ska alla länderna ha. Eh, och De är också då kopplade till en sektor, till en myndighet och så vidare. Men det här är liksom extremt viktigt också att de myndigheterna som är inblandade i det här, tänker på att de, det är ju inte agendorna som tas fram inom Nato, de bryr sig ju föga om svensk förvaltningsstruktur och så vidare, utan man får faktiskt ta ansvar få en agenda och säga att ja, men den här agendan, då är det kanske en annan myndighet som ska eh, faktiskt leverera underhåll eller få frågan att delta och, och så vidare. Så det är liksom extremt viktigt för den svenska modellen att man tar det ansvaret att, och har det självförtroendet som en myndighet eller organisation att nej, det här är vad det nu kan vara, det här är Transportstyrelsen, det här är Polisen eller vad det nu kan vara som har ha störst aktier just vid det här mötet. Men det innebär inte att det finns en myndighet som sen håller ihop det och samordnar och Då har jag kommit till slutet här, Någon minut bara här. Och, och, som partnerland, då var vi väldigt glada när vi blev inbjudna till möten. Då kom vi på möten, vi kom väl förberedda tillsammans med Finland och vi var liksom på hugget och alla satt runt bordet och var väldigt artiga och så fick vi lite ruggdynkningar och så att Sverige och Finland är jättebra, tack i toppen. Och vi gick hem och vi är jätteglada och sen stängdes dörren och sen kom man att höra att sorlet som satt igång liksom. Och då förstod vi att de pratade om någonting annat då. Men det var oftast väldigt trevliga möten och vi var också glada att vi kunde få tag i någonting. Och vi var också väldigt glada när vi väl fick tag i dokument. Alltså bara alla dokument var liksom, var stängt för oss, alla dokument som kom var otroligt centrala och viktiga. Och det ändrar sig ju eh, dramatiskt när vi blir invitee, Jag plötsligt blev vi inbjudna på alla möten eh, fullt ut. Vi fick ta del i stort sett all dokumentation, vissa begränsningar fanns. Eh, men däremot så kunde vi inte riktigt vara med i beslutsfattandet, utan vi fick ju förhålla oss, vi kunde lämna våra synpunkter, våra förslag och så vidare. Men sen när det kom till beslut, då var ju inte Sverige och Finland med. Men det är vi nu, så nu kan vi liksom nu kan vi argumentera för vår sak på ett helt annat sätt än tidigare? Och det är, liksom, och det är där förhandlingen ligger, liksom. att tänka på, eh, när man går in i en förhandling ska man inte gå in och vara nöjd, utan man ska gå in och vara lite missnöjd, man ska sikta lite högre, så man kanske kan bli av med några äpplen på vägen, liksom, för att få igenom. Det. Och, där, eh, och där har vi kanske en liten resa och vara lite, lite tuffare, eh, lite konkretare och sådär. Den varan har vi inte riktigt än, men det kommer. Och sen finns det ju en förväntan på oss som är väldigt stor inom det civila. Sverige och Finland förväntas ju ta, ta rollen som lite av flaggskepp och driva de här frågorna också. Det finns andra länder som är precis lika bra som vi och vissa kanske till och med bättre också, men det ska jag inte heller säga vilka det är. Men, eh, och sen det sista som ibland glöms, det är ju faktiskt att när vi blev medlemmar så öppnades dörren också för de lite mer fördjupade säkerhetspolitiska samtalen som vi inte har varit i närhet, närheten av tidigare. Om man som jag då sneglar lite och lyssnar på dansk radio och tv och så där, så ser man att det är lite, det, de vet lite mer i Köpenhamn, de vet lite mer i Oslo än vad vi vet i Stockholm och Helsingfors. Och min personliga tanke bakom det, det är faktiskt att de, de faktiskt vet mer, för de hör mer och de deltar mer i, mer i lite de här säkerhetspolitiska sammanhangen. Så det hoppas jag liksom att vi också, eh, det är vi redan nu, att det också får genomslag så småningom. Jag tror jag stannar där, för det gick några minuter över tiden. Eh, ni får gärna i publiken fundera om ni har en fråga till Invar. Det kommer finnas möjlighet också under panelen, om ni inte vågar ställa den nu. Eh, jag tänkte höra lite mer om det här med eh, den politiska strukturen. Du var inne lite grann på att vi nu sitter med vid handlingsbordet, vi har någonting att säga till om. Samtidigt så handlar det ju om att alla ska kom, gå med på det och vi ska nå konsensus och sånt där. Hur, hur ser det arbetet ut? Går det att förklara? Ja, och det, det kräver lite eller ganska mycket fotarbete i korridorerna, alltså mellan mötena. Och det är också mycket av det som var skillnaden när vi var invitee eller partner. Det var att vi bjöds inte in till de samtalen på samma sätt. Nu är vi en allierad med rösträtt du bjuds också in till likasinnade möten. Man förankrar sina idéer och sina svenska positioner med, med andra allierade. Och på det viset så står man inte ensam. och så kan Man kan turas om att föra facklan vidare under förhandlingarna. Så fotarbete, det är liksom... I EU har man ju förstått att Sverige kanske jobbar närmre en gruppländer och inte hela EU samtidigt för att liksom stämma av och komma överens. Finns det liknande konstellationer i Nato, att man har en grupp länder som man liksom är, har lite förmöte med innan mötet så att säga. Ja, nu delar vi ju kontor med Finland. Så att ja. det är väl, men, mm. eh, jo, men det finns det. Och sen, men, men ska man inte heller glömma alltså 360-perspektivet och det är något vi behöver lära, lära oss i Sverige också, att tänka det är hela alliansen. Vi måste ha med hela alliansen, eh, annars får man inte konsensus och sådär. så att det gäller att jobba Kanske inte bara med de som tycker likadant, utan faktiskt med de som inte riktigt tycker likadant. Så att både ja och nej på den. Tack. Spänn. Det kommer finnas som sagt fler eh, möjligheter att ställa frågor till dig, Ingvar. Du får vila så länge och eh, får komma tillbaka sen till panelen. Eh, och medan Ingvar hade ett lite nationellt fokus så nu går vi nu vidare till att höra från Nato. Eh, och vad deras tankar är om det civila beredskaps och resiliensarbetet. Jag vill välkomna Fredrike Dans upp på scenen. Du kan börja komma upp och ta plats. Här ska du stå förresten. Fredrike är ordförande för en av de här sex planeringsgrupperna som vi såg här och som också ger input till resilienskommittén som vi hörde om innan. Varsågod. Tack Hanna. Okay. Fantastiskt att vara här idag. Ni undrar kanske, vem är hon? Det är lite speciellt det här. Idag så är jag här som Nato. I mitt vanliga yrkesliv jobbar jag för tyska regeringen på inrikesministeriet och det är kanske den första stora skillnaden som finns mellan EU och Nato kan man säga, att inom Nato finns det sådana möjligheter att man som ett extra jobb sitter som jag gör som ordförande för en grupp som försöker nå ut till samhället, till alla resurser och till alla allierade plus partners och se till att deras, ja vad ska man säga, kompetens, att det värdesätts inom Nato. Och det har jag aldrig sett i ett EU-sammanhang att det är möjligt att ha en sån här double headed position. Så Ingvar har redan berättat ganska mycket om hur Nato är uppsatt, så jag ska kanske gå lite snabbare igenom mina slides här, så att vi har mer tid för just frågorna från, från er från publiken. Så ni ser, Jens Stoltenberg, ni är medvetna om att det blir en ny secretary general nu, det är, um, från Nederländerna, Mark Rutte. Det är alltid en före detta statsminister eller president, det är alltid på den nivån. Varför är det så? Just för att vi inte lagstiftar, utan det är konsensusdriven. Och att åstadkomma en konsensus med 32 nationer vid det här laget då måste man ha en rejäl erfarenhet från internationella sammanhang och krisförmåga och stå på sig i sina positioner och samtidigt hitta, bygga den här konsensus. Och då är det Natos uppfattning att det måste vara en hög uppsatt position. En människa som har redan det i sin DNA kan man säga. Och varför var Jens Stoltenberg just så otroligt viktig för oss i vårt, i vårt arbete på den civila sidan? Det var han som tog resilienstanken in i Nato, igen kan man kanske säga. För faktiskt fanns den där innan 1989. Sen har ju många saker tagits ner och försvunnit. Men det är han som står för alla viktiga beslut som fattades. Så 2016, Varsava-mötet, 2021, brussels Summit. Varsava-mötet var första gången som vi inom gruppen la fram förslag för ett uh, uh, toppmöte, för toppmöte kommunicera där resiliens dök upp som um, verkligen som uh, någonting vi strävar efter. Så Ingvar har redan nämnt artikel 3, så det är det vi bygger på, den här frivilliga idén om Nato. Det är en frivillig allians, alla som går med, de går med för att de vill, deras befolkning backar politiska beslutet att man är, bäst med och inte stå utanför. Och då är det artikel 3 som vi bygger hela vårt resiliensarbete på för att det inte ska behöva komma till artikel 5. Men ifall det blir artikel 5, ifall det blir angrepp på försvarsalliansen, att alla inte bara hjälps åt då, men har byggt genom artikel 3 alla nätverk, alla kontakter som under en kris eller värre ett krig ska fungera. Och Um, vad har vi haft för fokus? Alltså, för mig har det varit en personlig resa. Jag har sysslat med Nato sedan 2010 och när jag började på högkvarteret, uh, mitt första möte, då hade vi ett tio timmars långt möte om vårt arbetsprogram och då frågade jag min ty tyska kollega som skulle gå i pension det året. Hur står det ut? Det här är ju ofattbart uh, långutdraget och kanske inte så här jätteeffektivt. Då sa han till mig, vet du Fredrik, om det behövs tio timmar att hitta till varandra istället för att våra befolkningar skjuter på varandra, då sitter jag gärna två dagar till. Och 2010 lät det kanske lite så här långt, långt ifrån vår realitet. Nu har ju det hunnit ikapp oss. Jag har träffat ukrainska vänner, välkomnat dem till min lilla planeringsgrupp sedan 2014. De kämpar varje dag, de värnar om sin frihet varje dag. De vet vad det betyder att inte behöva skjuta. Det är det de längtar efter. Att få vara del av Nato, ett fredligt, en fredlig allians som talar med varandra. Så då sa vi då, sen, vi såg ju allt det här, först var det um, Arabic Springs och frihetsrörelsen i Nordafrika. Då var det de första som sa världen förändras. Sen var det Libyen, stort misslyckande. Men sen kom krimannektionen innan dess, ISIS. Så hela säkerhetsstrategiska um, um, omvärlden hade ju totalförändrats. Men det var inte så många som ville se det på den tiden. Men Nato såg det ju 2014 väldigt, väldigt tidigt och drog igång en fullständigt ny process. Så de här baseline requirements, de här core functions, vi talade inte om det innan 2014. Nu, tio år senare, kan man säga, det är så här Aki, som acquis communautaire inom EU. Men då var det ju... Det, vi fick ju komma fram till de här sakerna, sitta runt ett bord och diskutera vad det är viktigast. Och då sa vi faktiskt att det allra, allra viktigaste, det är de här tre um, centrala grundförmågor Att um, säkerställa det politiska beslutsfattandet och att centrala ledningsfunktioner, vad betyder det att de funkar? Ja, att man har en regering som även i en kris, om det är um, ett angrepp mot regeringen, Kanske till och med att vissa ministrar då eller statsledare går bort. Att genom författningen, genom lagstiftning, att det finns en process som samhället kan lita på och ha förtroende för. Att de alltid kommer att ha en fungerande ledning. Sen säkerställa de viktigaste samhällsfunktionerna. För det vet vi allihopa, att man kan vara hur engagerad som helst. Men har man ingen mat, har man ingen energi, kan man inte kommunicera. Då är man inte resilient. Då klarar man ingen kris särskilt länge. Plus, för det här är ju en försvarsallians, civilt stöd till militära verksamheter. Varför är det här så komplicerat nu? För det låter ju väldigt enkelt, de här sju baselines, att det ska vara säkerställning av energiförsörjning, kommunikation och transport. Det låter lite som en självklarhet. Ja, för att resurserna är ju inte statliga längre. Och det där är kanske Um, som den här resan från 2010 till idag, det är den andra resan från 89 fram till 2014. Att under den tiden, när vi trodde att vi levde, i, vi i Europa i alla fall trodde det, USA tänkte nog aldrig så i Ryssland, att vi lever i en fredlig värld, så tog vi ju bort resurserna ur de statliga händerna och privatiserade till enorm utsträckning. Så de här sju baselines 75 av alla resurser sitter med näringslivet, med den privata sidan. Och det har ju staten förstått bra mycket tidigare än vad militära sidan har förstått det. Så det här civil support to the military, hur ska det funka om staten, om inte militären kan vända sig till den civila statliga sidan och säga nu behöver jag så och så mycket järnvägstransport och så och så mycket fritt fram på motorvägen eller flygkapacitet. Då har ju vi sagt från den civila sidan väldigt länge till den militärsidan sidan. Ni måste berätta för oss vad ni behöver i kris och krig. För vi måste ju ha långsiktiga kontrakt med Private Sector för att säkerställa det. Annars är det ju bara en illusion. Det är fina ord på papper. Och det är kanske där det mesta av vårt arbete ligger nu just nu, skulle jag fortfarande säga. För vad har nationerna gjort? Um, I och med att det är konsensusdriven allting inom Nato så har ju de här planeringsgrupperna som ni ser längst ner haft som uppgift att vara en slags facilitator till um, nationerna. Och nationerna inom Nato har tagit fram nya nationella säkerhetsstrategier. Det har alla gjort vid det här laget. Det var splitternytt 2014, nu är alla där. Så vi lagstiftar inte, men allierade, de själva lagstiftar inom sina nationella ramar. Och sen har de ett utbyte inom de här planeringsgrupperna eller resilienskommittén om ja, vad har du för lagstiftning för att säkerställa din transportförmåga i en kris? Eller hur har du gjort med telekommunikationssektorn? Alltså en hel revolution just sedan 1989. Mina lagar i Tyskland de, de var ju outdated by the name. Alltså Den teknologin fanns ju inte då när vi lagstiftade på den tiden. Så då ser ni längst ner på den här sliden de här sex grupperna som Ingvar berättade om. om min min grupp som jag får stå som ordförande för, är Civil Protection Group, så civila beredskapsgruppen. Hur funkar de här? Ja, då har vi alltså för varje allierade en representant i den gruppen och vi möts två gånger om året på högkvarteret. Vi försöker ha ett seminarium en gång om året. Vi gick lite vilse där under corona, men nu har vi hittat tillbaka. Och sen tar vi fram våra best practice, vårt utbyte som vi har sinsemellan. Vi tar in partners till våra möten alltid. Vi har alltid gjort det. I civila beredskapsgruppen har vi till och med alltid haft en vice ordförande som har varit från ett partnerland, så både Finland och Sverige. Långt innan de blev medlemmar i Nato så fick de uh, vara vice ordförande. Det gör en jätteskillnad som ett symbol, som ett signal utåt att ni är med. Vi, vi tänker tillsammans. Men också skillnad till EU igen. Nato. Det är en miljard människor befolkningsmässigt. Så det är klart, det finns vissa överläpp med EU. Men hälften av NATO-befolkningen är utanför EU. Och det får man inte glömma när vi ibland blir vi så mycket fokuserade på Men vi har ju fixat det här inom EU. Ja, men inte då för Norge, inte för Kanada, inte för USA. Då sitter inte de vid bordet. Så det är därför de har ett enormt intresse också att försvarsalliansen fungerar på alla möjliga nivåer och skickar experter till exempel till våra grupper. Så de här planeringsgrupperna, de har ju varit avgörande för att ta fram baseline requirements, utveckla dem, gå vidare med dem. Nu bygger vi till och med Resilience Objectives, så det är nationerna som ger sig, sätter sig olika mål hur de ska uppnå de här requirements, de här grundförmågor. Men det är verkligen den här debatten, jag kan bara eh, verkligen säga det om och om igen. Expertis är välkommen, mycket, mycket välkommen till bordet. Och det kan komma från private sector lika mycket som från myndigheter eller från ministerier. Det är öppna dörrar här. Um, och då om vi tittar vidare, vad har vi för verktyg i vår planeringsgruppslåda? Ja, det är mer än, än vad man riktigt vet när man tittar på NATO utifrån. För det första har vi nästan 500 civila experter. De flesta av dem kommer från näringslivet. Och hur blir man en NATO-expert? Eh, antingen är det myndigheten eller ministeriet, alltså till exempel Ingvar, som går fram till en planeringsgrupp och säger du jag har en fantastisk um, expert från Transportstyrelsen. Han skulle verkligen kunna bidra till det här stora temat, säkerställa transport, um, transportsystemen. Eller så är det Nato som skickar ut ett call och då kan ni som regering dela med er genom myndigheten och hitta folk både inom myndighet, inom research men också inom näringslivet. Och hur funkar det? Man förblir på sin arbetsplats, helt vanligt. Men Nato kan ringa. Alltså, de ringer ett samtal och säger hej, jag har den här frågan. Om de här nätverken i någonstans i världen, har du expertis på det? Kan du dela med dig? Eller I'm going on a mission, då åker vi till olika länder och det är lite som en consultancy work, att uh, de försöker ta fram till exempel en ny um, national security strategy och då kommer det med massor med experter och berättar hur man har gjort i andra länder, vad Nato förväntar sig och försöker förstå det nationella systemet och hjälpa till. Så det är en, en venue som jag brukar säga. Sen har vi då som nämnt planeringsgrupperna. Sen har vi övningar. Vi tränar inte bara våra experter, men vi tränar också inom NATO och inom grupperna och det gör vi nästa år igen. kommer bli en stor NATO-övning som heter CMX, Crisis Management Exercise och då har vi en Resilience Dashboard. Då har vi en monitoring hur bra man uppfyller de här kraven för, för att nå upp till de här sju grundförmågorna. Sen har vi uh, Advisory Support Teams, så om man tar de här sju, uh, sju uh, områden där, där man ska vara resilient, så har vi alltid sagt inom Nato att det är som en grid for self-assessment”. Så är det cyber, är det hybrid, uh, är det Kina, vad det nu kan vara, det gäller likadant. Det är samma reflektion. Är jag oberoende. Var ligger min sårbarhet? Känner jag mina, mina leverantörer, min kedja? Var kan det bli en störning, en disruption? Det är alltid samma reflektion som ligger bakom. Sen uh, best practice exchange, då har de här planeringsgrupperna den stora fördelen att man kan tala väldigt öppet och väldigt opolitiskt med varandra. Så man kan faktiskt också be om hjälp och säga så här, jag skulle behöva en mission, en advisory mission, eller... Har du något bra exempel hur du samordnar inom din regering alla dessa olika frågor? Och det är verkligen det är ett stort stöd för alla partners. Och sen har vi ett eget centrum som heter Euroatlantic Disaster Response Coordination Center och det är väldigt hands -on. Alltså på 2010-talet var det väl när det var en flodkatastrof så skickade de ut till alla som var med i alliansen, alla partners och alla allierade om man kunde få hjälp med, vad var det nu, sandsäckar eller evacuation, rescue. Och nu är det ju lite mer stöd till Ukraina och um, medical hjälp och military hjälp. Och det är de som koordinerar, de samordnar det här. Och um, en sak som, är, som kostar mycket tid och är väldigt mödosamt men absolut värt engagemanget, det är försvarsplaneringen. Och det är helt nytt nu för Sverige, för det fick man inte vara med som partner. Det är bara för de allierade och det är en slags burden sharing. Så alla resurser som Nato vill se på den militära sidan, de delas ut till de 32 allierade. Alla får varsitt paket och sen blir det hembesök från Nato och så måste man redogöra. Vad har jag? Hur är det med flygvärnet? Hur är det med det militära allmänt? Alltså verkligen väldigt detaljerat också för den civila beredskapen. Och då är det med kvaliteten de tittar på för det kan vi inte uh, break down into numbers. Men det, det där är en viktig pusselbit i försvarsalliansen. Um, innan jag, vi kanske kan ta några frågor om det sen under debatten. Uh, jag nämnde ju att vi, um, att vi hade Sverige som uh, partner alltså en lång tid och även som vice ordförande för många, många år sedan i min grupp. Och Sverige tog fram ett seminarium. Det bestämde vi förra året och det var helt slumpartat att det var i mars precis den veckan då Sverige blev medlem inom Nato. Så det blev lite historiskt det här. Sara alltså, Myrdal och Ingvar som, som ordnade var en fantastisk värdnation och då hade vi um, fokus på hur kan näringslivet och forskning bidra i Nato sammanhang? För vi förstod att det är enorma resurser som sitter inom Sverige, men kanske den här länken med Nato, den är lite okänd och eh, Sara har med sig um, våra slutsatser, våra conclu conclusions från mötet som hon kan dela med sig senare. Och här har jag bara tagit med mig de viktigaste um, slutsatserna som vi kom fram till. Mm -hmm. Och då är det just att vi måste vara tydliga och klara på Nato-sidan med det vi förväntar oss och vilka strukturer som finns så att näringslivet vet vad de ska satsa på, vem de ska tala med, hur de kan komma i kontakt med NATO-strukturerna. Vi måste öva tillsammans och vi måste hitta bättre um, delande av information. För Nato är jättebra på att klassifiera information, Secret, top secret, alltså ingen kan ju delta i det. Så man måste hitta en, en bättre väg där man systematiskt har ett utbyte, åtminstone den civila sidan med det militära och den civila sidan med private sector. Så det är kanske är de viktigaste findings som vi hade för I'm running out of time. Så tack ska ni ha och jag tar gärna frågor sen. Ja. De här sju grundkraven, hur, hur arbetar man operativt med dem? Alltså hur följs de upp? Och... Det är som, som du sa så är det inte som i EU, att det är ett direktiv och liksom så. Utan, men hur, hur, gör, hur följer ni upp och hur ser ni till att länderna gör det de ska? Inom försvarsplaneringen så blir det frågeställningar till alla äh, allierade. Jag tror vi är uppe i vad var det, 52 frågor tror jag jag berättade om sist. Och då bryts de här sju grundförmågorna ner. Alla får omkring 3 till frågeställningar. Och då när det blir, då blir det en skriftlig rapportering som man måste kartlägga vilka steg man har tagit, till exempel den här um, um, uh, “movement of population”, “unfissee movement of population”. Vad har man för myndighet som tar hand om det? Vad är det för strukturer resurserna? Hur mycket krävs? Hur mycket finansiell satsning? Och sen blir det samtal om det och det blir väldigt mycket best practice-utbyte. Plus att Tyskland till exempel har haft två stora migrationsströmmar som vi har tagit emot precis som Sverige. Så då har man ju praktisk erfarenhet att komma med också. Finns det några frågor i publiken? Börja fila på dem annars. Um, jo, du nämner ju här att um, liksom själva resurserna finns ju hos det privata. Och hur, hur långt har Nato kommit i arbetet med att närma sig liksom, den här privata... Jag förstår att du inte kan mm. säga exakt, men är den är en utvecklingsresa antar jag att det är. Men, är Nato bra på att bjuda in civila aktörer till bordet förutom i de här grupperna som du nämnde? Nato har varit duktig med att bjuda in branscherna, så vi har sett branschrepresentanter, men då var det mest från de allierade. Så det var ju mycket från Storbritannien och Frankrike som skickade sina vd eller CEOs och så. de deltog i toppmöte, toppmöte hos oss där generaldirektörerna möts för resiliens. Men det kan man ju uh, utöka tycker jag. Plus att nu när äm, Sverige kan delta i äm, försvarsplaneringen så tycker jag att där måste verkligen näringslivet kontaktas mycket, mycket tajtare. Mm. För att det tycker jag, jag, jag har rätt att se de flesta svaren och de är lite vaga ibland kan jag mm. kanske säga. <laughs> mm, bra medskick. Ja. Tack så hemskt mycket. Du får stå kvar på scenen, men flyttar dig utåt, för det har blivit dags att ta upp resten av våra medverkande och Ingvar också förstås. Men jag vill välkomna Sara Myrdal som är chef för av avdelningen för internationell samordning på Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, MSB. Och MSB är ju också den myndighet som har uppdrag att samordna det svenska civila beredskapsarbetet eh, inom Nato. Och sen har vi också David Sell som är verkställande utskottschef för Trygghet på Drivkraft Sverige. Och drivkraft Sverige är ju Sveriges, eh, en branschorganisation för företag inom bränsle och drivmedelsbranschen. Varmt välkomna till er. Och jag tänkte börja... Nu är det lite rundgång här. Jag tänkte börja med dig, Sara. Vilka slutsatser drar ni på myndighetsnivå nu när vi är ledamöter i Notchay? Ja, Tack så mycket. Jag vill börja med kanske att tala om Det är att vara med en kompetent panel och framstående auditorium. Eh, jag jobbar alltså på MSB, Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, och jag tänker inte gå in jättemycket kring vårt uppdrag, men kanske bara säga några korta ord om vår roll i systemet. Vi har ju en systemroll. Vi driver, vi håller samman och driver på, kan man säga, utvecklingen av civil beredskap i Sverige. Vi har ett tvärsektoriellt ansvar på det viset. Och sen har vi också en, en roll som sektorsansvarig för en av de här sektorerna då, som fanns på Ingvars slides kring räddningstjänst och skydda civilbefolkningen. Och I båda av de här rollerna så omhändertar vi ju förstås konsekvenserna av det svenska NATO-medlemskapet. Och När det gäller vad det här betyder för oss på myndighetsnivå eller praktisk utföra-nivå om man ska vidga det lite grann så... Tänkte jag liksom inleda med ett lite motsägelsefullt budskap eh, kring Natos betydelse. Eh, jag skulle vilja hävda att NATO-medlemskapet å ena sidan har inneburit en genomgripande förändring när det gäller förutsättningarna för vårt arbete med säkerhet och beredskap. Men att det samtidigt inte har förändrats så mycket alls egentligen när det gäller eh, arbetet, framför allt på civil sida. Och det här är ju lite dubbeltydigt, det har ju jag, eh, men jag ska försöka förklara det här, hur jag tänker. Och eh, om man startar i det här med förändringen eh, så är det ju förstås i grunden ett perspektivskifte. Att gå från ett nationellt försvar till ett kollektivt försvar. Och Det är liksom själva kärnan i att vi nu blir medlemmar. Och du var ju inne på det här, Ingvar. Vi kan ju inte längre primärt eller liksom enbart utgå ifrån våra nationella behov när vi vidtar åtgärder eller utvecklar förmåga då inom civilberedskap. Eh, Inom Nato, det är ju mycket reformarbete på gång inom Nato och som både Ingvar och Fredrike så väl beskrev så är det ju liksom en utvecklingsresa för närvarande också inom Nato och man har ju påbörjat ett arbete med regional försvarsplanering till exempel. Och då tittar man ju på olika länders ansvar och styrkor och svagheter, liksom i ett samlat regionalt perspektiv. Och här kommer ju det här kollektiva in. Alltså, hur vi dimensionerar våra hamnar, hur vi säkerställer att vi kan ta emot befolkningsströmmar, hur vi stärker våra transportleder och så vidare. Det har ju betydelse för de andra länderna i den här regionen, då, eller inom vårt operationsområde, om man säger så. Och Det här är också den solidariska dimensionen i artikel 3. Att vi måste lyfta blicken helt enkelt nu på ett helt annat sätt än tidigare och väga in hur det vi gör eller det vi inte gör påverkar andra. Och det är ju förstås i grunden en väldigt stor förändring. Och vad innebär det här för MSBs arbete och systemet i stort? För det första så innebär det ju ett ökat behov av internationellt samarbete kan man konstatera och på en kanske mer praktisk och konkret nivå än vad vi har varit tidigare. Och eh, det nordiska samarbetet är -samarbetet, jätteviktigt. Och sen är det ju precis som du sa, Ingvar, att vi förväntas ju samtidigt ta in hela alliansen 360 graders perspektivet. Eh, men någonstans ändå tyngdpunkt i vårt närområde och en Central del i det här är liksom interoperabilitet. Det är liksom vår förmåga att samverka med andra helt enkelt i, i skarpa lägen och det är det här som man behöver bygga gemensamt. Och Fredrike, du nämnde det här med övning och utbildning, vilka otroligt viktiga verktyg det är och det kan man ju bara konstatera att nu när vi är Nato-medlemmar så behöver vi öva väldigt mycket mer. Det tar mycket resurser, men det ger ju väldigt stor effekt så att säga. Sen behöver vi kunna utbyta känslig information med varandra eh, och eh, Ingvar, du beskrev så väl den här verkligheten, hur det liksom är snabba ryck och det är fotarbete och, och så där. Och det där är ju inte alltid så lätt och att då kunna förmedla de här dokumenten som många ska bli involverade i och ta ställning till. Det är ju en utmaning eh, och. Eh, prova ärlig så har vi ju. Det här är ett utvecklingsarbete som pågår i Sverige, men det verkar som att det är ett litet tag kvar till vi har det här på plats. Och det här påverkar ju inte bara våra förutsättningar att koordinera mellan RK och myndighetsnivån, utan också hur vi kan eh, ha kontakter med, med de länder vi behöver prata med och liksom interagera med helt enkelt i, i skarpa lägen. Så att det här är, det är en utmaning. Sen vill jag också lyfta fram näringslivets roll, inte bara därför att David står här bredvid och vi är på SNS, men jag tyckte att du beskrev det så väldigt väl, Fredrike, hur vi, liksom, hur NATO-medlemskapet, kan man säga sätter ett ökat tryck på samverkan med näringslivet, eftersom det ju handlar om de här kritiska flödena av varor och tjänster som vi måste få till mellan oss, eh, och där ju eh, ni på privat sida eh, sitter på liksom lösningen och svaren här helt enkelt. Eh, och eh, jag kommer gärna in lite mer på den där rapporten. Vi kanske inte riktigt hinner det nu, men och du drog ju egentligen huvuddragen i, i den Fredrika, men jag kommer gärna tillbaka till den om det är efterfrågat. Så det här var lite om förändringen eh, som Nato innebär, men samtidigt så sa jag ju att mycket löper på som tidigare, att det inte är så stor förändring. Och vad menar jag då? Jo, då menar jag att det är ju oerhört mycket på gång. Även om många av oss som är verksamma inom det här området känner oss otåliga och vill ha mer på plats så att säga när det gäller förberedelser för civilberedskap. så händer det mycket. Det är liksom ett stort reformarbete som ju har pågått sedan 2015 egentligen. Och mycket av det vi gör när det gäller att liksom stärka ledningsplatser eller modernisera våra skyddsrum, stärka livsmedelsberedskap och, och så vidare. Det är ju i allra högsta grad relevant och riktigt så att säga i förhållande till de förväntningar som ställs på oss från Nato. Och på det viset så är det ju liksom ingen stor kursändring eh, när det gäller det arbetet som är på gång. Vi har ju nu en totalförsvarsproposition som kommer under hösten. Och vi hade försvarsberedningens rapport tidigare och som sagt mycket av det som lades fram där är liksom helt riktigt i förhållande till eh, oss nu som NATO-medlemmar. Så vi, ligger, vi vill, ligger, långt framme och Ingvar, jag tyckte du tonade ner där lite grann. Du liksom det här med att vi inte är inte bäst i klassen när det gäller totalförsvar. Men jag vill ändå säga att det koncept som vi har utvecklat här i Sverige är ändå väldigt liksom, Vi ligger långt framme skulle jag säga i hur vi kopplar greppet kring Hela det civila försvaret involverar så många aktörer och också hitta länken över till det militära försvaret, involvera individen. Jag ser inte så många andra av våra kära nordiska grannländer som jobbar på riktigt samma sätt. Sen har de styrkor, absolut, som inte vi har, men jag tycker på helheten så ligger Sverige långt framme. Så vi blir lyssnade till och vi har ju möjlighet att påverka och det är ju jätteroligt och spännande. Jag stannar där. David, vad är dina reflektioner av det som har sagts nu och hur ser, hur ser ni på Sveriges roll i Nato? Jag kan börja med det glädjande att det liknar MSBs eh, reflektioner, eh, för det handlar ju om det här kollektiva försvaret när gränserna har flyttat utåt. Vi måste titta på vår förmåga att kunna ta emot, lagra och ge, alltså ge stöd till Finland, ge stöd till baltstaterna. Så det är en lite ny dimension i hela planeringen. Det skapar också lite mer utmaningar kopplat till samordningen. För det kommer internationella förmågor till vårt land som måste hanteras. Samtidigt som vi har de regionala lokala behoven. Ett exempel på det är ju exempelvis logistikhanteringen. Hur ska vi samsas när det ska bli transiteringar av massa olika fordon på olika vägar samtidigt som varor och tjänster ska hanteras? Även om det inte är mitt område, men det kommer också kunna behöva ta hand om personal och annan skademinimering från Balt och Finland. Så det kommer att vara ganska högt tryck på vår infrastruktur om man skulle gå till det mest extrema läget. Och det gäller att ha en tydlig plan för det. Så det är väl en del. Sen är det ju så att ja, det är på gång. Vi har kämpat på på de här frågorna för vad vi behöver från näringslivet eller från branscher. Det är en tydlig behovsbild. Vad är det vi pratar om? För just nu är det många som bara mer springer och även gör den här hands on utan att veta vad är egentligen behoven. Hur ska man kunna hantera det här? Och då finns det en risk för att det blir suboptimerat. Det blir parallella system. Man springer åt olika håll och då ska vi försöka möta det internationella Nato perspektivet samtidigt som du har det regionala lokala perspektivet. Då blir det ganska utmanande, så det krävs att man får ihop de här två delarna samtidigt som man får ihop det civila och det militära försvaret. Men det måste jag tillägga också att vi har ett gott samarbete med både Försvarsmakt och Energimyndigheten i de här frågorna och det förbättras hela tiden. Men det är som sagt många som springer. Man får många olika samtal, många olika frågor kring just de här aspekterna. Det var lite. Nu är ni inne på nationella samarbeten, men har ni några, några samarbeten med Nato än? Det har börjat. Jag säga så här. Vi, vi är väl nya i rollen att vara med, men Samtidigt måste man tänka på att de företag jag representerar finns också i andra länder. Sen är det också så att det kommer med mer och mer på tåget kopplat till de mötena som hanterar logistiken. Man har Industry Days där man tittar på olika upphandlingar, så egentligen ligger Nato lite före än när vi tittar på den svenska delen med avtal och upphandlingar. Det kan ju vara så att de internationellt, eftersom de är vana med det, kommer snabbare in på den svenska scenen och säger här behöver vi drivmedel exempelvis. Och då är det svårt för oss om vi är lite för långsamma där. För då är inte vi med på båten. Så det finns dialoger. Eh, Nato har ju ses ju ofta eller beskrivs ofta som en accelerering av investeringar i resiliens och motståndskraft. Men det är ju inte som att det har tillkommit mer pengar bara för att vi är med i Nato. Och hur? Och det pratas ju ofta om det här berömda 2 men om jag har förstått det rätt så gäller inte det kanske riktigt den här civila delen. Hur, hur går tankarna kring finansieringen av den här uppskalningen? Eh, David? Ja, det är, men som sagt, det är, det är ju privata, privata bolag. Så Vi har ju kommersiella intressen. Eh, vi kan inte driva frågor utan att liksom få betalt för det. Exempelvis, vi har en omställning nu. Vi kommer påverka vår infrastruktur. Det är en depåinfrastruktur som behövs över tid. För när man köper in det här försvarsmaterialet så har de längre livslängd än vanliga personbilar och lastbilar. Så då måste man ha kvar en depåinfrastruktur som inte kanske nyttjas lika mycket. Då är det viktigt att man får driftstöd för att upprätthålla den samt upprätthålla kompetensen. För det är ju en annan fråga att bara ha sakerna stående utan att de är där. Ja, då blir det svårt att nyttja dem, för du måste också ha kompetensen. De som kan skruva mötter, de som kan ventilerna de som kan pumparna. För Annars blir det svårt att nyttja det när det väl behövs. Så där är det avtal och det gäller att få stöd från staten för det som inte är kommersiellt försvarbart. Men vi får se hur upphandling och avtal ser ut. Mm. Bara. Ja, jag kan ju bara säga här att vi har ju en budgetproposition att se fram emot som kommer snart och sen en totalförsvarsproposition och vi får se hur hur regeringen väljer att fördela sina resurser. Men eh, från MSB sida så har vi ju lämnat in ett antal olika regeringsuppdrag eh, kring det här med finansiering av civil beredskap och eh, bland annat så gick vi igenom försvarsberedningens rapport då från i december och dels tog ställning till genomförbarhet, men också gjorde en prioritering. Och det vi har givit in till regeringen handlar om en möjlig finansiering, antingen på nivå av 10 miljarder eller 15 eller 20 miljarder då, per år, stegrande under den nya försvarsbeslutsperioden fram till 2030. Så vi har försökt motivera det här på allra bästa sätt. Det ingår även pengar här för att upphandla från näringslivet i olika avseenden. Så vi har, vi har gott hopp om att det blir resursförstärkning, men ännu så länge så vet vi inte riktigt svaret. Nej. Fredrika, har Nato några, liksom, så här, ni har ju ett tydligt 2 mål men finns det några tankar om, har Nato en bild av hur mycket ett land bör satsa på den här civila delen? Inom planeringsgrupperna har vi alltid önskat oss att vi får någonting liknande 2%-målet för den civila sidan. Det har aldrig funnits en politisk konsensus omkring det, tyvärr. Sen hade vi gått ut med förslaget att vi kanske kunde värdesättas inom de här 2%. att länder som kanske inte är militärt uppnår de här 2% men gör enorma satsningar på den civila sidan, att det reflekteras inom det 2%. Men då, då var de stora som redan har uppfyllt kraven av 2 de gick inte med på det. Samtidigt hade vi önskat att se att det blir ett ministerråd av de som är ansvariga för civilberedskap och civilförsvar som det fanns förr i tiden. Och där tror jag att det kommer ske en utveckling så småningom inom de närmaste åren. För att det är väldigt enkelt att förklara för sig. försvarsministern träffas det stärker inom alla nationella sammanhang försvarsperspektivet. UD träffas, det stärker inom alla nationella UD att det är viktigt vad är det som händer, hur ska vi verkställa hemma. Sen har vi inte den länken på inrikessidan och det tycker jag då missar vi en möjlighet Att transportera de här tankegångarna, idéerna, riktlinjerna in i ett nationellt sammanhang. Så där hoppas jag, och där står vi alltid som ordförande för planeringsgrupperna och har vår argumentation redo. Samtidigt ser vi ju att det beror väldigt mycket på var man sitter geostrategiskt inom försvarsalliansen. Kommer man vara värdnation för en stor militär rörelse för att man sitter som Tyskland då, direkt bakom Polen så att allt stöd, allt militärt stöd kommer gå genom tystnad, det kommer vara en rotationsbas och all infrastruktur måste fungera. Det är klart, då är ju satsning på de infrastrukturerna bra mycket viktigare än om man sitter någon annanstans inom alliansen. Andra måste satsa jättemycket på sina hamnar, men kanske järnvägsinfrastrukturen är inte är så viktig, eller sina flygplatser eller, eller, eller. Och då är det ju stora förväntningar just på Norden i och med att det är första gången på 500 år att det är ett enat nordiskt försvarsperspektiv. Att ni inom de skandinaviska länderna ska lyfta alla synergier och verkligen lägga ihop gränsöverskridande den kompetensen ni har. För det hoppas vi att de andra regionerna vill gärna lära sig av också. För att totalförsvarsperspektiv som Sara sa, det är ganska unikt att det inte försvann efter 89. Att det ligger kvar i, i folkhemmet på något sätt inom de här nordiska samhällen. Det har vi ju inte kvar på kontinenten, så att där hoppas vi att det blir en, en väldigt, väldigt, väldigt positiv benefit för hela alliansen just från Sveriges och Finlands medverkande. Tack! Jag har en fråga här i publiken. Säg gärna ja. vad du heter och vad du kommer. Den är på. Förs. Ja. Hans Enkelman heter jag, kommuner regioner. Först vill jag tacka för väldigt bra presentationer. Jätteintressant. Vi är ju lite tidigt i den här processen vi i Sverige, så att även sådana här saker som begrepp kan vara lite intressant att reda ut, tror jag. Jag jobbar för jättelänge sedan på en myndighet som heter Överstyrelsen för civil beredskap. Sen för några år sedan så införde MSB tankarna om just civil beredskap som då var en kombination av krisberedskap och civilt försvar. Jag förstår. Och så nu pratar ni i ett NATO perspektiv om civil beredskap. Och då undrar jag och jag skulle bli jätteglad om ni bara säger ja nu och inget mer. Men är det samma sak det som då MSB pratar om civil beredskap och det som NATO pratar om civil beredskap? Ja, det är exakt det vi syftar på, för resilienstanken, det är kanske nytt nu för oss från de sista tio åren, men det har ju alltid funnits det, att motstå kris och krig, att komma tillbaka efter en, en stor, överproportionell stor störning, om det nu är en naturkatastrof eller krig eller angrepp eller vad det nu kan vara, och hitta tillbaka till en fungerande infrastruktur och skydda befolkningen så mycket som möjligt under den processen och då är det den civila beredskapssidan som står för detta först förebyggande, preventiva, men sen också verkställande arbete. Mm. Ja. Jag kan också svara i stort sett ja på det också, men eh, sen kan jag tycka ibland att vi har lite för, eh, gör det lite för svårt för oss när vi dyker in och ska ha en definition av civil beredskap. och sätter på många olika ställen och så där. då kanske man fokuserar på själva ordet snarare än på vad som faktiskt ska göras. Så att visst, jag tycker vi har det, men man ska liksom ha fokus på själva uppgifterna och behovet som Fredrika nämnde också. Det är det som är centralt. Sen kan vi kalla det civil beredskap, vi kallar det resiliens när vi pratar förmåga och så vidare, eller civil protection eller crisis preparedness eller civil defense. och så där. Det varierar från land till land och från eh, till och med myndighet till myndighet och departement till departement. Så att, visst, ser det som begrepp, men fokus på innehåll. Det är som liksom mitt besked. Jo, och man kan väl säga så här, det är precis som, som ni har varit inne på, att eh, det här är ju som sagt en, en rätt ny uppgift för Nato också, och att det är många länder som lever i en annan hot och riskverklighet, och för dem är det kanske mer det vi skulle kunna kalla för krisberedskap då som dominerar när de tänker civilberedskap? Men det nya som, som vi ser nu när det gäller Natos utveckling är väl att man lägger större och större tonvikt vid det vi i en svensk kontext skulle kalla för civilt försvar då, som en del av totalförsvaret. Och den här civila planeringen eh, som du nämnde, Ingvar, som man beslutade vid Washington-toppmötet, handlar ju just om civilt försvar, alltså stödet till Försvarsmakten kan man säga, att man ska ha en planering för det som man ju inte har i väldigt många länder kan man säga, eh, men där Sverige och några nordiska länder och några andra eh, ägnar sig åt detta. Tack, Vi har en fråga från den digitala publiken. Också. Ja, tack Anna. Då har vi fått en fråga som lyder, vilka länder är Sveriges bästa bundsförvanter? Och dess, eh, frågeställaren säger inte vem frågan riktar sig till, så jag riktar den till hela panelen. Som jag, som jag sa innan så delar vi faktiskt lokaler med Finland just nu, så att det blir väl ett och Vi har liksom en gemensam historia och vi ansökte samtidigt och så där. Om man då eh, ska välja ut ett land så är det liksom... Vi är bra vänner med Finland, men sen måste man också tänka på att de har ju sina intressen, alla ändå har ju sina intressen och vi har ju våra intressen. Och ibland sammanfaller de och ibland gör de det inte. Men däremot så ska vi förhålla oss till varandra på ett så klokt och konstruktivt sätt som möjligt. Tack, då har vi en fråga här. Ja, ska vi se. Den är inte på, tror jag. Eller? Jo. Ja, det är ni på. Jo, men det var att gå tillbaka jag till. Här... Säga, vem ja, för det? Förlåt. Ja. Jag heter Anna Körlof och kommer från Finansinspektionen. Mm. Ja, och jag kan tycka också att de här begreppen som finns är, kan vara ganska förvirrade, för att som gammal folkrättsjurist så är det klart att Nato har ju en och Nato stadgan bygger ju på kapitel 8 i FN stadgan. Ytterst, och, och liksom, det är ju en uttalad organisation för fred och internationell säkerhet som har med kris att göra, eller förlåt, med krig att göra. Medan vi i Sverige, i vårt krisbegrepp, så har vi ju inte hållit oss till bara säkerhetspolitiska kriser, utan det är ju skogsbränder och naturkatastrofer och solstormar och det vida begreppet. Och så att, så att när man då ska prata liksom om, om civil beredskap och civil preparedness så, så blir ju det här ganska så förvirrat. När vi pratar dessutom om det som heter civil defense på engelska så är ju det en internationell liksom, civilförsvarsorganisation som är en räddningstjänstorganisation och egentligen inte alls den civila sidan av totalförsvaret. Så det är klart att det blir lite förvirrat med alla dessa begrepp. Det kan, kan eh, eh, även jag tycka, även om jag var inne nu alldeles innan det här och faktiskt tittade på Natos hemsida där det stod att man ändå hade vissa tentakler ute i klimatförändringar och så där. Men jag tolkar ju det som att då är det klimatförändringar som kan leda till instabilitet som hotar International Peace and Security. Så jag, jag, jag har nog inte förstått det som att det är exakt samma sak när vi pratar civil preparedness och civil beredskap i Sverige, utan att det är en viss förskjutning där, Ända av begreppsapparaten. Ingvar, vill du? Jag vill kommentera just det där med eh, civilt försvar, och civil defence. Ja. Eh, under våren här så hade vi faktiskt väldigt spännande diskussioner i resilienskommittén just kring det, för att precis som du är inne på så är det ju, dels så finns det internationella eh, begrepp och alltså, folkrätten. Men så har ju nästan varje land också sin definition av vad civil defense eller civilt försvar är. Och vissa länder har det inte. Det finns ju till och med länder som har civil defense att det betyder att det är medborgarna som gör uppror mot staten. Så att, och Det vill man kanske inte skriva in i, i dokument och översätta dem. Så att det, det finns ju en spännvidd i begreppet civil defense. Så att Det finns ju med i vissa formuleringar som civil defense considerations, eller men däremot när man pratar om den här civila planeringen, då pratar man faktiskt om civil nationell planering för stöd, så att då är det civil planering, det är det begreppet man använder. Men sen, och sen är det som Sara nämner också, den här rörelsen från kanske civil protection, krisberedskap i Sverige, mot civila försvaret, den finns ju i NATO nu också. Och, det, och den har ju kommit mer och mer, vi kanske ligger längre fram eh, eftersom vi ligger närmare eh, i kris och konflikt och sådär, men den finns där och den kommer, och den kommer starkare hela tiden också. här. Hej, eh, väldigt intressant seminarium. Anna Sorset, Centrum för hälsokriser, Karolinska institutet. Eh, vi har ju pratat lite grann om forskning, utbildning och övning, massskador, behovet att utöka vårdplatser och så vidare. Eh, vi har ju tagit lite initiativ själva då, och inte väntat på att någon ska säga någonting, utan startat ett nationellt hälsokrisnätverk och, och så vidare med andra lärosäten. Men eh, i de här diskussionerna, så har vi inte så mycket om lärosätenas roll. Och det är ju naturligtvis också samverkan med, i forskning, mellan näringsliv och lärosäten, och hur man får in det i våra svenska system, även gentemot Nato. För att jag tror att lärosäten har väldigt mycket, både expertis och möjlighet att bidra med utbildningar, ställa om forskning och så vidare. Men man har liksom hamnat lite grann vid sidan av. Det vore intressant att höra hur ni ser på det. Tack. Var ska man knacka på? Är det hos Nato eller MSB? Eller? Jag kan... Lite, så kan ni ta vid. Eh, och kan ju konstatera att det pågår ju jättemycket forskningssamarbete inom Nato. Eh, det finns faktiskt en utmärkt eh, FOI-rapport av Magnus Kristiansson som jag kan rekommendera, som verkligen beskriver hur Nato jobbar med forskning. Eh, och de har ju dels ett program som heter Science for Peace, där man kan ansöka och bilda konsortier. Eh, och, eh, där jag tror att vi från svensk sida brukar kunna ligga rätt bra till i, i, liksom, i de eh, frågeställningar eh, som vi eh, väcker och de konsortier vi bildar. Eh, sen så stämmer det ju att, eh, eller vad ska man säga, en hel del också inom Nato, är ju kopplat mot den militära förmågeutvecklingen. Och där finns det ju det här spännande initiativet Diana som egentligen vänder sig till startups och, och som är ett sätt. Man, vi har ju ett antal svenska eh, initiativ nu som är en del av Diana, bland annat Marine Technology Center i Karlskrona för att bara nämna ett, där vi utvecklar testbäddar och så där. Så att det är lite mer teknisk forskning och lite mer åt innovationshållet och kanske i dual use perspektivet mellan militärt och civilt. Men det här Science for Peace som jag nämnde är ju verkligen intressant, så det kanske skulle kunna vara något för er. Utpekad roll också, så var jag dig på FOI. Ja, det, det finns ju ganska Även mycket es... mer ja. <laughs> forskning. Ja, det är som en portal. Absolut. Så, har vi en till fråga där. Hej, jag heter Helene Ågren, jobbar på Klimat och näringslivsdepartementet, på klimatenheten. Och eh, jag har en fråga till Sara. Ja. Eh, och den eskalerande de eskalerande klimatförändringarna, och hur de påverkar alla de här förmågorna kring livsmedel och vattenförsörjning, energiinfrastruktur, transporter och så vidare. Och hur ja, både de långsamma förändringarna, men också risken för naturkatastrofer och så vidare, påverkar förmågan att motstå även militära angrepp. Mm. och så vidare beredskap. Och eh, regeringen presenterade i mars eh, sin klimatanpassningsstrategi och handlingsplan. Mm. Och där eh, uttrycker man också att man vill se en stärkt samordning mellan eh, civilförsvar, krisberedskap och eh, klimatanpassningsarbetet. Vad är dina tankar om det? Och har du eh, liksom konkreta eh, tankar mm. kring hur det kan utvecklas. Och konkret är bra, Sara, för nu börjar vi få lite. Ja, precis. Eh, och man kan väl bara säga att det här, återigen tack vare Stoltenberg skulle jag säga, så har ju de här frågorna, jag tror att du hade snappat upp det också, Charlotte från Finansinspektionen, att Stoltenberg har ju hållit den här frågan levande och den ingår ju i Natos 2030-strategi. Jag kan se när vi, för vi har en roll på MSB, att hålla liksom en samlad lägesbild över det som är på gång i planeringsgrupperna. Och det genomförs faktiskt väldigt mycket arbete eh, som har att göra med hur klimatförändringar påverkar vår förmåga i olika avseenden. och Till exempel inom ramen för planeringsgruppen för eh, Joint Health och Food and Agriculture så gör man den här typen av analysarbeten. Så att det, det pågår mycket konkret arbete. Det kommer ju från medlemsländerna som bidrar in i det här arbetet och också kan hjälpa till att sätta frågor på agendan. Så att det är de här olika myndigheterna, bland annat MSB, då, som bidrar in i arbetet. Tack, David. Hade du något kort? Då? Vi jobbar också inom branschen aktivt med just klimatanpassningar för att titta på vad är det är för typ av åtgärder vi kan göra. Var har vi riskerna och hur kan vi bygga bort dem? Så vi tittar ju aktivt för att värna och säkerställa att vi har en fungerande värdekedja. Vi skulle ha haft ett längre seminarium, för nu tänker jag vara tidspolis och säga att tiden är slut. Men förhoppningsvis så stannar ni kvar och fortsätter att diskutera. Passa på att ställa frågor till de här fantastiskt kunniga personerna här utanför. Innan ni går så vill jag berätta att den 25 september så ska vi prata CBAM här på SNS, apropå olika eh, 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 klimatarbeten. Så det är EUs gränsjusteringsmekanism för koldioxid. Vilka effekter kan vi vänta oss för svenska företag och för koldioxidutsläppen? Och hur påverkar det här vår relation med EU och övriga omvärlden? Så det vill jag tipsa om. Skriv upp det era kalendrar. Stort tack till alla i panelen som kom. Vi ger dem en varm applåd. Och jättetack också till er i publiken, både digitalt och här för fina och bra frågor. Tack!